Varje år har svenska museer 18 miljoner besök. Museerna kämpar alla för att kunna göra relevanta utställningar, utveckla sin samling och skapa nya upplevelser för våra besökare. Ett av Riksutställningars viktigaste uppdrag är att göra det arbetet lättare. Oj, dåligt. Kass. Vi har knäckt rätt många av de här skivorna så att Sveriges museum och utställare där ute slipper göra det själva. Vilket är både resurskrävande, både pengamässigt och tidsmässigt. Det är det vi på Riksutställningar finns till för, att knäcka skivor. Nej, men, och göra de här misstagen som är tidskrävande och resurskrävande. Vi testar och utvecklar här och sen delar vi med oss ut till museerna. Ja, de knäckte tre skivorna är en del av Riksutställningars arbete med att skapa en utställningsplattform till House of Sweden som är en del av svenska ambassaden i Washington. Vi tog oss an uppdraget att ta fram en ny utställningsplattform som först ska visa svenska innovationer och forskning inom rymdområdet och sen kunna användas för andra utställningar i framtiden. Det här var en chans för oss att bland annat testa nya lösningar för utställningar i svåra miljöer. Det är kunskap som många museer idag efterfrågar när museet allt oftare flyttar ut från traditionella utställningsrum. Kravet var bland annat att plattformen skulle kunna plockas upp och ner på en förmiddag av städpersonalen. Och förutsättningarna i utställningslokalen med sina helglasade väggar och de trånga förvaringsutrymmena bjöd på utmaningar. I den här Washington-utställningen som vi har gjort nu så har ju den här lokalen varit liksom problem. Och transporten med föremålen och utställningsmodulen uppifrån övervåningen till förvaringsplatsen som är här nere i källaren som vi befinner oss nu. Och den ska ju transporteras upp och ner många gånger. Den här finns i var fjärde telesatellit som far omkring i universum. Jag vill väcka intresse för Sverige och för svensk rymdforskning och rymdverksamhet. Vi har exempel på forskning i världsklass och innovationer som är väldigt intressanta både globalt och just för en amerikansk marknad. En utmaning nu är ju att skriva en manual som är helt klockren så att vem som helst, man kan plocka någon på gatan som kan komma in och sätta upp den här utställningen. Så vill jag ha det i slutändan. Vi backar bandet, tar oss tillbaka över Atlanten och landar i Riksutställningars verkstad i Visby en månad tidigare. Så du klickar i så, inga kablar som behövs dras eller någonting, släcker du där Stefan. Nu ser vi att det lyser här på den ena delen. Det är den som har ström i, som är liksom huvuddelen som har trafoner i sig. Och dockar vi ihop den nu så ska nedre delen här börja lysa. Det gör det. Med hjälp av magneterna och strömöverföringen. Så ska nästa börja lysa. Så. Jag ser det som väldigt viktigt att man både har teori och praktik samlad på det sätt som vi har här på Riksutställningar. För det gör att vi har möjlighet att testa teorier, idéer, praktiskt. Funkar det här? Eller är det bara en skrivbordsprodukt? Formpressad faner kan vara praktiskt till många saker i en utställning, men arbetet är ofta både tidskrävande och omständligt. I det här projektet skulle dessutom 7 olika svenska träslag användas för att förstärka känslan av Sverige i utställningen. Därför valde vi att testa oss fram till en lösning med termoformbar träpanel. Det som är speciellt med den här skivan är att det är ett smältlim kan man säga. Så att det, när man värmer upp den här skivan så löses det här limmet upp och blir mjukt och rörligt. Och då man värmer det till 140 grader brukar jag värma det till. Över 90 grader så löses det här limmet upp och sen formar man det i den formen det ska vara och sen när det svalnar av igen så stelnar limmet och då håller den kvar formen. Nu är det inte fullt så enkelt som Gustav får det att låta. Vi har lärt oss en hel del på vägen men det gick till slut.
Ska jag skriva på någonting? Nej. Det är bara att de har tagit emot det. Det är en lättnad och det är en glädje. Och det är... Ja, segerkänsla. Viktigt att nå ut till den amerikanska målgruppen, och varje helg är här House of Sweden öppet för allmänheten för att ta del av våra utställningar. Och därför är det väldigt viktigt att utställningarna fångar upp våra svenska värderingar, prioriteringar, och just den här utställningsplattformen gör det på många sätt och vis. As a museum curator, I was fascinated because not only did it incorporate Swedish accomplishments in space, but it also incorporated Swedish cultural sensibilities. The use of the woods, the local woods, was something that we'd never tried before in trying to make a local statement on the culture and the material use, in addition to exhibiting hardware and models of hardware. It was very fascinating. Den pratar om den svenska skogsnäringen på ett sätt, med tanke på att den visar 7 av våra svenska träslag. Och sen är det en fin utställningsplattform för att man kan bygga om den varje år. Och vi vill ju ha en utställning som känns levande även om vi uppdaterar den nästa år. Och den här kan ju göras om i 5 olika moduler. The comments about the space being not ideal for exhibitions, I sympathize with entirely. We too have we have exhibit space with windows, floor to ceiling, and unmitigated high light levels. I'm wondering if there's any way we can get a part of it to have at our museum. En grej som jag blir faktiskt imponerad av själv, det är liksom just det, kravställningen från första början var liksom rätt hård med att den skulle klara sig och sättas upp på 3 timmar utav typ 2-3 personer och såna grejer. Och det satte ju verkligen både fantasin och kreativiteten och allting i spel på något sätt, som gjorde att vi har fått den plattform som vi har idag. Man skulle kunna säga att Riksutställningen är som en forsknings- och utvecklingsresurs för svenska museer. Det vi gör här kommer alla svenska museer till del. Oftast så jobbar vi med att testa mindre delar. Det kan vara teknikutveckling när det gäller ljus, när det gäller hologramteknik, när det gäller materialval för montrar. Men här fick vi nu en unik möjlighet att bygga en hel utställning igen. En utställning där varje liten del i sig var metodutvecklande och kan användas och delas till våra svenska museer. Oavsett om det handlar om mångfaldsfrågor eller utställningsteknik, så jobbar Riksutställningar för att stötta museer och andra utställare med utveckling genom samverkan, rådgivning och inspirerande utbildningar. Bland de saker vi ofta hjälper till med i rådgivningen är att hjälpa museerna att bli bättre beställare och upphandlare. Genom Riksutställningar möts producenter, kuratorer och tekniker från hela landet i specialiserade workshops och fördjupande dialoger. Vill ni ha stöd i er verksamhetsutveckling finns vi här för er. Ett första steg kan vara att ta del av nya metoder och omvärldsanalyser i våra nyhetsbrev Spana och Spana Teknik, som du får genom att anmäla dig på vår hemsida. Välkomna till Riksutställningar!